Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Och idag snackar vi lite ball striking. Ingen har väl missat Henrik Stensons framfart både i OS och British Open. Och hur bra han är på att slå bollen. Jag tänkte visa en enkel övning inspirerad av just Henrik Stenson idag. Stensson slår ju inte bara bollen bra, han slår den extremt långt också. Då tänkte jag visa en övning som jag tror många kommer känna igen i hur han själv slår sin golfboll. Den som har sett Henrik Stensson spela ner i golf har säkert inte missat hans rörelse som han börjar svingen med, där han nästan flyttar hela sig ifrån bollen för att sedan fortsätta med klubban och alltihop. Med andra ord, han börjar inte svinga klubban och händerna och armarna som många andra gör, utan han börjar med att flytta kroppen och sedan svinga in i baksidan och på så vis få en bra kraftfull position för att fortsätta slå bollen på. Det är just det jag tänkte vi ska prata om idag. För vad är det Stensson uppnår genom att han helt enkelt flyttar sig först för att sedan svinga? Ja, men han slipper att helt enkelt göra de här två delarna samtidigt. Med andra ord, för de flesta av oss innebär det att vi faktiskt svingar och flyttar vikten samtidigt över till den högra sidan. Så Henrik gör det så är det att hela kroppen helt enkelt flyttas först. Sen svingar vi och sen går vi fram och på bollen. Vilket många golfare skulle jag säga kan lära sig väldigt mycket av. För de flesta av oss kommer ha ett problem att när vi helt enkelt ska rotera och svinga ifrån samtidigt, så är det så enkelt att vi inte sätter stopp här, utan istället blir det gärna vad jag kallar en sway, där vi går ifrån bollen. Som du ser, jag kommer till och med utanför mitt bakre ben. För Henrik blir det som att han sätter stopp för sin egen kropp genom att han sätter stopp med höften. Sen svingar han och då har han ingen rörelse. Samtidigt som han roterar ifrån bollen har han ingen rörelse ifrån bollen. Vilket gör att han kan hålla sig kvar över det bakre benet. Hamnar i en väldigt kraftfull position här för att sen gå framåt. Det är just det jag skulle vilja att du provar idag. Helt enkelt ställa upp dig. Gör dig redo för att slå. Och ditt första steg är att slå bollen. Det är att helt enkelt skjuta över kroppen ifrån bollen lite grann så vi hamnar bakom. För att sen rotera. Och sen slå till. Det kan se ut någonting sånt här. Så härifrån. Kroppen först. Bak. Och slå. Se vilken skillnad det blir hur din kropp hamnar i en position på toppen av svingen. Hur du känner dig laddad på den bakre sidan och hur du sen går igenom. För de flesta jag har provat det här så upplever de det väldigt mer kraftfullt. Tack vare att kroppen verkligen hittar bak på ett bra sätt. Återigen, se till att hela kroppen verkligen flyttar sig bak. Och håller sig här, så att vi inte flyttar oss hit bort på något sätt, utan bak med vikten, svinga upp och slå. En enkel övning för att få en känsla för hur vi verkligen vill att kroppen ska jobba. Som sagt, det är inte för alla att sen faktiskt göra just det här när vi slår, men det är ute efter att du verkligen ska känna känslan av vad som händer med din kropp och känslan i kroppen när du hamnar i en bra position för att slå. En golfboll helt enkelt. Det vill säga när hela högersidan verkligen är laddad och du kan gå på bollen med fullt öst. Det är den känslan vi vill ha även med en vanlig golfsving, om vi kan säga så. Så prova det här som sagt. Vi flyttar bak vikten först. Sen roterar vi kroppen och går på bollen. Vi kan ta ett par försök för att det känns bekvämt, men jag lovar att du kommer känna en väldigt stor skillnad när du väl testar. Tycker du om det vi gör här på MSBGolf.se så rekommenderar jag verkligen att prenumerera på vår YouTube-kanal. Då missar du ingenting som vi gör nu eller i framtiden. Det är helt gratis, så det kommer också fortsätta vara helt gratis. Vi hör också gärna vad du tycker. Berätta gärna på våra sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter, vad du tycker om våra videor som finns än så länge och vad du skulle vilja se framåt här på vår YouTube-kanal. Så länge får jag tacka så mycket för att du tittar. Lycka till med träningen och kör hårt!